Kan du sätta på skärmdelning? Kan du sätta på skärmdelning? Och om alltså jag har också en YouTube-kanal och jag blir precis klar med en YouTube-video. Och jag har också en YouTube-kanal och jag gjorde precis en video. Ja. Nej, jag heter... Alltså jag ska bara vänta tills jag kan byta namn för att mitt namn har alla andra så det kommer bli ta tusen år att hitta mitt namn. Nu är vi tillbaka på en ny video. Vänta. Japp. Och... Om ni har Pokémon Go kan ni skriva det i kommentaren. Alltså jag vill byta namn men det kommer upp ändrat allt för nyligen så jag måste vänta i typ 100 år tills jag kan byta. För att om man tar det namnet jag har nu så hittar man aldrig mig. Det kommer ta 100 år typ. Okej, sen är starten. Prenumerera gärna. Och Kan inte skriva eller någonting. Jag måste skriva Du är inne med mig. Rainbow finger we have been welcome to the rainbow finger the rainbow factory. We have fancy house come true. Vad gör jag? Som ni ser så gör jag alltid en sån här glad knapp. Men din data inte låter dig gå in på din YouTube-kanal. Men du måste ju byta om. Du måste ju klicka på presenten som bär. Annars blir ingen... Varför kan man inte skriva please? Okej. It's away from my back way. You know that I don't pay.
back way, you know that. Vi kan ju göra en autograf, kanske. Jag tänker, jag gillar det. Okej. You, I think you. Okej. Jag tänker du. Nej, vad säger jag? Hur som helst. Plant Nation. Hur som helst, jag... Ja. Jag tror det var allt för denna video. Snälla säg. Jag har aldrig fått några kommentarer förut. Så snälla, jag vill få några kommentarer. Så, och jag vill gärna att ni tummar upp på den här videon. Vänta, jag kollar på en video. Och vi ses i nästa. Hejdå! Jag kollar på YouTube. Hejdå.